Årets företag. De nominerade är Metabytes, Lanthotell Lugnesgård, Diab. Med frisk vind under vingarna seglar detta företag vidare mot nya fantastiska höjder. Med en ambitiös hållbarhetsstrategi, ett nytt storkontrakt och en ny produktionsanläggning går Laholms största privata arbetsgivare, Diab, från klarhet till klarhet. Att förse världens hållbara energiproduktion med delar från Diab är att förse världen med Laholmbart. Hållbart hela vägen. Ren energi, återvunnet material och god ekonomi stavas i Laholm, Diab. Ja, grattis till nomineringen. Hur ser framtiden ut här på Diab? Det ser mycket positivt ut för oss på Diab. Vi är ett modernt och ett innovativt företag som ständigt arbetar med smarta lösningar, med materialutveckling och en ökad automatisering. Alltså, vi har ett nära samarbete med våra kunder så att vårt material i deras produkter medför en mer hållbar värld. Vad har den stora ordern under 2019 lett till? Den har gett oss en möjlighet att växa här i Laholm. Vi har investerat i 130 miljoner i en helt ny produktionslinje med PET-material som är återvinningsbart. Detta innebär då att vi har ett ökat personalbehov och det medför att vi har rekryterat ungefär 20 personer till. Vi sa också att PET-materialet öppnar möjligheter för många spännande och nya marknadssegment.